jävlar vad det regnar. Åh, satan är jag. Oj, oj, oj. Fan, min jävla Bank of Post är blöd. Nästan. Ja, det är inte min, det är restaurangen. Och... ja, vad säger man? När det regnar i Thailand, då regnar det ordentligt. Och där står en av mina moppar där. Och den blev förhoppningsvis lite ren nu då i regnet. Men... Jag ska se där.